Ja, kan börja. Ja, spännande match i publikens smak, kallt och varmt. Mm. Välkomnar Christian som har varit där förr, spelat mot oss. Mm. Och hur ser du på matchen nu, sammanfattar du och så här snabbt in på? Ja, den tror jag kanske är den svåraste presskonferensen jag har haft på oerhört länge. Det är nog en av de tyngsta förlusterna som jag har varit med som tränare. Och då ska jag poängtera att det är inte för att jag tycker att vi är mycket bättre än Frejset över 90, utan det är ju slutet som vi hanterar. Vi har slitit över tre matcher på att utnyttja våra målchanser, på att göra mål. Även i denna matchen har vi ett gäng målchanser. Får vi faktiskt göra det här ledningsmålet i 82, och då tycker jag att killarna är så värda att få göra det. Som vi har haft och släppt in sent mål mot Gais och ja, på olika sätt. Och sen slarvar vi ändå bort det här, vilket jag tycker att vi gör. Man ska inte spela av de sista fem minuterna på det sättet. Vi ska inte försöka med ett djupledsspel. Vi ska behålla bollen, få ett inkast där uppe. Så att just nu är det oerhört svårt, för det är otroligt slarvigt och onödigt. Och jag tyckte att killarna var så värda att få göra det där målet. Och sen hamnar vi här ändå. Så det är väl det jag känner. Matchen totalt sett blir jättesvårt på de här känslorna. Men min bild av det utan att sett är att den är ganska jämn. Och jag ser att jag sitter inte här på något sätt och säger att vi är så mycket bättre än Frej. Utan de spelar också bra fotboll och har sina känslor. Men det blir väldigt, väldigt tufft som slutet blir. Och inte bara att vi inte ens får med en poäng, utan det är ett otroligt drömmål som man sällan ser i den divisionen. Tvåan här, sista man väldigt, väldigt sällan ser en volley från 20 meter som en perfekt båge in i bort. Och så att vi har det mesta mot oss just nu. Hoppas att vi blir starkare av det och jobbat på, men just nu är det jobbigt. Ja, det förstår jag. Ja, ni hade tre raka kryss när ni kom hit innan, så jag förstår. Lukas, du känner ännu, om Christian känner sig lite depp, så känner väl du dig lite gladare efter tre raka förluster. Kommer tillbaka nu och vinner den här matchen på så sätt. Så är det ju, alltså resultatet speglar ju känslorna, men även som en kollega till Christian så finns det också en mått av medkännande. Jag vet att det inte hjälper dig ett skit just nu, för jag har stått på andra sidan, ja. Jag vet hur det är. Ja. Och att få en kommentar, ni var bra, men alltså, så det hjälper inte ett skit. Men jag håller med Christian att det var en jämn fotbollsmatch. Samma känsla som Christian har efter slutsignal har jag i 82 minuten när det ramlar in en på touch in i bortre hörnet, helt otagbart. Exakt samma känsla som Christian beskriver då har jag i 82. Och så vänder det som det gör, så slår ju känslorna i andra sidan aspekten, såklart. Vi är glada och stolta för tre poäng. En extremt jämn match. Jag har inte heller sett någon rak statistik, men jag skulle tro att det var jämnt även där. Stolta och glada, och som Christian säger, i den här serien på den här nivån och även högre nivåer så kan det volleyskottet snarare vara 40 meter över. Men han får en bra träff och bedärska. Samma har sett bra ut i veckan, så det är väldigt glädje att det är han som får göra det. Det var de sista 10 minuterna där som allting avgjordes, kan man ju säga. Och ni fick den här hörnan på slutet och han lägger in den där. Så att, ja, det har varit en spännande match som sagt. Kenneth, har du några frågor här till grabbarna? Christian, ni gjorde psykologiskt 1-1 målet innan leken var över. Vad sa du till grabbarna i omklädningsrummet då? Nej, men det får vi. Vi tycker väl att vi kanske fick det ganska billigt. Jag tycker att Frej fick det här 1-0 ganska billigt. Så vi gav varandra kanske varsitt mål i första halvlek. Och det var väl någonstans också rättvist då. På något sätt. Vi tyckte att vi blev lite för raka. Och inte bara den benämningen att vi spelade längre bollar, utan vi fastade gärna på samma sida. Det är svårt att komma igenom mitten och få lite fler kombinationer i första halvlek, och det ville vi göra bättre i andra, vilket jag tycker att vi gör på något sätt. Vi kommer till centrala avslut istället för inlägg och så vidare, så att vi får rätt bra bett på det, men som sagt, det böljar lite. Det är en ganska öppen match och det. Ja, jag känner mig, men jag tycker att vi har första 20 minuterna på andra, tycker jag vi känns bra.
då känns det som att vi har kontroll på det, och vi är ganska mycket på Frejs planhalva och så där är jag väldigt nöjd. Sen började det upp sig igen, och då är det chans att båda håll, och sen kändes det då som att ja, äntligen får vi dra det längsta strået denna gången när vi får göra det, och vi har ju lite flax i det målet också, för det är ju en styrning som gör det, så att då tror man ju att nu ska det gå vägen, men ja, sitter vi här. Mm. Lukas, tre raka nollor är inför den här matchen. Hur säger man till grabbarna att när måltorkan sitter så hårt? Vad sa du till grabbarna inför matchen här mot Öster? Alltså, så hårt och så hårt. Vi kollar ju på chanser vi skapat. Vi pratar extremt mycket om att göra nästa aktion oavsett vad utfallet har varit på den förra. Och att nollan sitter hårt åt, ja, det är ju oundvikligt faktum. Däremot så har det inte synts eller varit någon sån känsla inom gruppen. Utan gruppen är fast besluten om att vi är på rätt väg och fortsätter göra rätt saker. Och idag kom det en belöning. Var det någon sten som föll ifrån bröstet när målnollan spräcktes? Nej, glädje. Ja. Glädje och stolthet. Alltså, så. Vad är det du tar med er från den här matchen nu? Samma som vi gör från de flesta matcherna, att genom disciplin, mod och tempo, att hela tiden söka nästa aktion, så kan man göra saker. Däremot så om man lägger ner så blir det inget. Om man tror på låsningar, om man tror på att tre nollor har en betydelse i nästa match, då är man illa ute. Varje match lever sitt eget liv, och det gjorde verkligen den här i allra högsta grad. Christian, är det någonting positivt du tar med dig ändå? Trots den här tunga 3-2-förlusten? Ja, men det kommer jag ju säkert att hitta spelmässiga bitar som är bra. Jag tycker som sagt att vi... jag är nöjd över killarnas sätt att kunna justera någonting som man inte tycker är bra. Inte tillräckligt bra till andra halvlek, och få den matchbilden vi får i 20 minuter och gnugga på med det och få lite betalt för det. Så att det kommer jag hitta, men det här... Nej, det får smälta lite det här först sen så... Så det har ju med Lukas att det här har ingen betydelse när vi spelar på måndag så, utan det är ju en ny match igen, och vi får träna några träningar fram tills dess, men man får också få tid att ta sig över en sån här smäll som jag ändå vill hävda att man får. Inga mer frågor? Då tackar vi grabbarna för idag och önskar lycka till nästa match. Tack så mycket. Tre nya friska poäng som ska spelas för. Tack.